Vänta, här snackar vi fisk hörni. Som en för jävla handske. Oj, oj, oj. Snacka fisk. Djupgrynna 8 meter. Oj. Ska vi få loss den där då? Så det här är jädda. Det är 10 kilo ner. Det här är fet jädda hörni. Och bara lilla jävla HV med mig. Oj, oj, oj. Stilla för satan. Lite kämpigt man är ensam. Men vilken fet fisk. Oj, oj, oj. Oj, oj. Oh. Vertikal utrustning också. Den kämpar på bra. Oh, oh, oh. Kom igen. Kom igen. Vilken fin fisk. Var den tjock om magen? Den var inte så fet annars. Så, kom igen. Så. Hej då. Ah! Yeah! Ah! Fan vad nice. Nästan 10 pannor. Åh. Fan, det var helvete jag hade krokat på vertikalspöt. Tänk om det var en fet gös. Åh, vad jobbigt man är ensam. Det är synd om fisken också, men det kan landa lilla hoven. Oh. Och släm i båten, nu är det jädd släm över däcket kan jag säga.